välkomna tillbaka till en ny video. Idag sitter jag här osminkad igen. För att idag så ska jag göra en video jag inte gjort förut. Jag ska göra en stylingvideo. Gästerna jag har som ska vara med i denna videon är för det första Saga, min lilla syster som nu för övrigt är blond. Vår andra gäst är Kajsa. Nu ser jag ut likblek ut. Ja, så vi ska göra en stylingvideo, så jag ska styla de här två. Och jag tänker lite mer så här, bara allmänt style, kanske fixa någonting som passar i deras hår. Bara lite sommartips inför hur man kan bära sina kläder. Det är så träning att stå så här. Så nu kör vi! Kajsa, man ser inte ditt huvud. Jag är för lång. Så, nu kan ni visa era outfits med Kajsa syns. Så första outfiten kommer nu. Och här är de nu. Så nu ska vi styla upp det här, tänkte jag. Så vi kan ju börja med skärp, för båda behöver ett skärp. Till Kajsa har jag valt ett lite bredare skärp, ser ut så här. Bara basic. Till Saga har jag ett lite smalare. För jag tycker att Kajsas behöver ha lite bredare. Blir det smalt på en sån klänning så tycker jag det blir för mesigt. Kajsa ska även ha de här skorna. Och sen till Saga har jag de här. Mitt hår ser verkligen så gult ut. Det är inte så gult. Det är inte så gult. Så det jag hade tänkt att göra på Saga till en sån här outfit, så tänker jag att flätor är väldigt fint. Så det jag tänker göra nu är att göra en liten flätning på Saga. Så ni får se när jag är tillbaka. Ska jag fixa Kajsas hår också, men det blir en surprise. Okej, så här har vi vår frisyrerna. Vill jag komma fram och visa close-up? Men nu gjorde jag bara en sidofläta, ska jag se. Nu kan visa. Så. Och Saga fick bandian som går ner så. Så jag skulle säga att det är en del kvar. Saga får en liten, en mini-mini-klatsch som ser ut så. Och Kajsa får en lite större som är beige, vit och svart. Kopplar samman outfiten lite mer. Steg upp på morgonen för att få se det bolla naken. Okej, så nu är det dags för Kinas andra outfit. Så jag säger bara Kajsa, varsågod. Och Saga, varsågod. Tack. Tackar. These are the outfits. Så jag har tagit två blommiga kjolar och två basic svarta och vita toppar. Sen har jag matchat det med ett vitt och ett svart DD. Gud vad synkade ni. Så nu är det dags för det roliga, som är skor. Till Kajsa kommer jag ge någonting som kommer snappa upp det rosa i hennes kjol. Så jag kommer ge dem här. Saga kommer jag ge någonting som matchar större delen av hennes outfit. Ett par svarta basic klackar som har spets. Så. Okej, så nu har tjejerna fått på sig sina skor. Vi ska få varsin handväska till. Saga, du kan ta den stora svarta. För den här kodin. Känner du den? Ja, så nu tycker jag vi kör lite posing. Vill ni kasta en betyg så att det är det här? Vad var förra? Det var en orange. Ja. Med hår och allting.
På en skala 1-10. Ja. Eller hur confident, alltså är det någonting ni hade gått med typ? Ja, jag hade på med det. I vilket sammanhang? Kanske inte till så här en fest utan mer till så här kalas. Släktkalas. Ja, ja. Ja, samma för mig. Och vad ger ni då? 6. Gud, var de här? Ja, det jag känner mig väldigt 70-tal. I vilket sammanhang? Sommarfest typ? Ja. Grilla med kompisar. Nu fick jag byta väska på Saga för den andra blev alldeles för stor. Men vad gav du för poäng? 8. Rosen. Solid 8. Så nu är ni på väg till ett grillparty med vänner. Nu får ni pausa. Okej, på en sekund nu så kommer de här tjejerna byta outfit. 1, 2, 3. Nu så ska den här outfiten kallar jag 2 bästa vänner som vill matcha men inte awkward matcha. Och det kommer ni förstå alldeles strax när Kajsa får de här skorna. The killer shoes. Känner vi dem? Basic, beige. Voila! Mycket vad lång jag blev. Så här är jag med klasskorna, vad jag vet. Det här är jag vanliga fall. Jag satte upp, som sagt kallar jag den här bästa vänner som vill matcha men inte obvious matcha. För nu ska vi lägga till prickarna vi ger. Kajsa, här har du. Och Saga, här har du prickarna vi ger. En grön handduska. I can help you out. Okej, innan vi byter till sista outfiten, vad ger ni den? 5. En 7. Jag tyckte om den förra bättre. Men jag tycker om den här också. Men lite om den gulvita. På Pärals. 5. Men jag gillar inte riktigt väskan till outfiten. Nu ska ni få se sista outfiten. 3, 2, 1. Voila! Så nu ska vi såklart som vanligt, som alla andra outfits, styla upp det här lite. Och här är tjejerna på väg till klubben. Så då är det viktigt att ha sköna men snygga skor. Så Kajsa får de här. Platå. Och Saga får inga mindre än Dr. Martens. Saga ska ta på sig de här hängslarna och ha dem hängandes. Så. Vill du ha hjälp? Sen så är ju Saga lite coolare, som ni ser på hennes stil. Så här kommer den berömda fiskehatten. Nu är det ju då så att jag dock sa att de är på väg till klubben och inte på klubben än. Och det är fortfarande lite kallt ute. Så Kajsa. Och Saga. I'm in the ghetto. Ratatata. I'm in the ghetto. Ratatata. Ratatata. Nu la vi till 2 handväskor. Och ja, dags att posa. Jag skulle inte säga att håret ska vara flygigt. Man ska ju dansa i flera timmar, så betyg. Jag är nog på samma som... Nej, no. 8. Jag slår på mig här på klubben. Alltså jackan förstör ju lite min smak. Men resten är en 8. Men 7 av jackan. Okej. Kanske går upp och ser. I can help you out.
denna videon. Jag hoppas vi ses i nästa. Puss och kram. Bye.